ganska långt kvar där. Ja. Och inte vara före här, man. Fransysken Colombo där strax framför sig. Men det är en klart bättre öppning på Elvira. Ja, det är bra. Ja, men det var skönt. Då åker de i alla fall inte omkring med Kalister under det. Nej. Fialkova här. Det är många som har gift sig den här sommaren. Skjuter en nolla här. Snyggt. Det är mera Batonska Fialkova. Det där är ju på vippen ledning. Ganska snabbt också gift det. Ut som ett eller två. Folk då är stående. Snart kommer vi också då ha in Hanna Öberg är stående. Fialkova ut som tvåa. Var skjuter jag ner efter? Oj, oj, oj. Riktigt bra start på Paulina Batonska Fialkova. Fått ut. Det är ju då först och 0-0. Ja, riktigt bra. Riktigt, riktigt bra. Får träffa skotten. Där kommer nu. Hon är då 8 sekunder före Vanessa Fått. Inte det här skyttet, men det krävs en nolla om hon ska ta över ledningen. Nej, hon sätter på varandra. Nej, återigen. Två bom i en sprint för Hanna Öberg. Det är inte dåligt, men det är inte grund bra. Nej, då blir det blir ingen topplacering. Så tappar hon poäng då i den här totala kuppen. Bättre att sätta 9 av 10 och bomma en till på jackstart istället. Sprintarna blir så viktiga poängmässigt. Men ändå, hon håller ändå ihop det. Det blir hyfsat, men inte topp. Herman kommer in och också till skyttet. Hon är 24 sekunder före Hanna Öberg. Ja, då går det ganska jämnt från den första mellantiden och in dit då. Den första delen hon tappar mycket. Upp för den där backen som vi ser mellantiden vid. Komala bomare. Nu är det dags för Herman då. Samtidigt som även Janina Hettich, en annan tyska, in och skjuter. Här är Herman. Kommer ta en ganska klar ledning om hon skjuter fullt. Snabbt till första skott. Fyra. Och Janne 5 sitter. 9 av 10 träff idag på Denise Hermans. Sitter under 25. Det där blir inte så lätt att slå. Nej, men vi har ju Chevalier Boucher här som kommer in exempelvis. Som är klart snabbare på första varvet. Som får skjuta för det nu. Hon startade ju en minut efter Herman, ska alldeles strax börja skjuta. Chevalier Boucher, ni ser henne ladda i värdet där. Ja, jag besviker en suck när första bomen kommer. Tvekar länge på sista skottet, men sätter det. Hauser har tre träff, Hauser bomar fjärde. Då är det en boom på Chevalier Boucher, precis som på Herman, men då tror jag Herman kommer vara före. Där hon tar sig ut från straffrundan. Samtidigt har också Linn Persson gett sig iväg och alldeles strax också, eller både Anna Magnusson och Linn Persson har gett sig iväg, skulle jag säga. Och ut får vi nu då snart en tid på Chevalier Boucher. Jag ska ge den när den pluppar upp i datorn här. Herman 47,6 sekunder före Hanna Öberg. Chevalier Boucher 12 och en halv efter Herman. Dalien med en bom. Ska en vira över komma in alldeles när som helst. Elvira som, ja, nu kommer hon. Hon har näst bästa tid på första varvet. Det är bara Herman som har åkt snabbare än Elvira på första varvet. Halvsekunden snabbare än Hauser. En sekund snabbare än Tandrevold. Tandrevold som är här nu och skjuter också. Det här kan vara för en
halvplats eller till och med seger idag för Tandreval, samtidigt som Elvira Öberg ger sig an sitt första skytte. Viktig sekvens på vallen nu. Bra start på Elvira. Hon på Tandreval. Elvira har 3-3. Fjärde sitter för Elvira. Det blir en straffrunda på Tandreval och Elvira Öberg skjuter fullt mycket. Bra Elvira! Ja, bra. Hon höll på sista där, men den satt. En serie på under 30 sekunder. Det är helt okej fart. Och ja, vi har en ny ledare. Hon heter Elvira Öberg. Tillbaka på platsen för det stora genombrottet förra året. Och nu ger hon sig själv chansen att ta tredje raka segern här, skulle det bli, om hon vinner. Ja. Ja, men bra. Vi ska ner till Lotta Fahlberg på vallen samtidigt som vi ser Linn Persson närma sig mellantiden. Ja, det är Elviras skytte. Väldigt bra serie. Inte så snabb. Hon vårdar skottet verkligen, men det är värt det idag. Hon skjuter full bra serie. Och Hannas bom då, vad kan du säga om den? Bomen var lågt vänster i stå. Annars sitter de bra, så är det. Men det är för mycket, såklart. 80% är inte godkänd. Det vet hon och jag. Så är det. Julia Simon nu då, som efter första skyttet är femma, men hon är ju med i det, hon sköt fullt där. Ni ser på klockan att om det blir fullt här, då kommer hon ta ledningen före Herman Wick. Har ju Herman ändå gått starkast åkmässigt. Och hon bommar. Då kommer hon snarare vara ungefär som Chevalier Boucher. Hon bommar en till! Hon bommar en till, det blir två bom för världsgruppledarinnan. Samtidigt som Marie Eder inne, Eder som åker riktigt bra den här säsongen. Skidåkningsmässigt. Faktiskt trea i statistiken efter systrarna Öberg. Ser du? Ja, titta, en nolla där. Men en bit efter. Hon kommer inte vara riktigt nära Hanna Öberg. Eller Elvira Öberg, ska vi säga. Nu jublas det igen. Betyder det att det är Frans på vägen på vallen, eller? Här är Åkon ut från rundan. Ja, just det. Simon. Han har inte gjort den. Borde det vara en bit före Hanna Öberut då? Anna Magnusson och Linn Persson har öppnat väldigt jämnt. Lite drygt 5 sekunder efter Herman upp den där första mellantiden. Simon på väg mot mål. Första målgången. Vi vet att Hanna Öberg startade en minut efter henne. Och som just nu ligger före Hanna Öberg ut från andra skyttet. Här Batalska Fialkova. Också hon i läget att hon tar över ledningen om det blir fullt här. Fjärde sitter. 9 av 9 träff. Sätter hon alla 10. Det gör hon inte. Hon bommar sista. Hon. Jag kommer att tänka på VM Östersund. Ja, då bommar hon 2 sista. Hanna mot mål. Hanna mot mål. Ja, men det är bra tryck i benen. Det är det för Hanna Öberg nu. Var ju klart efter folk efter skyttet. Det var 8 sekunder som skiljer dem då. Men nu kommer hon vara mer än 8 före i mål. Så en bra avslutning på Hanna Öberg. Bra sista 2,5 kilometer här. Samtidigt som Davidova kommer in för liggande. Hanna Öberg tar över ledningen med 11,6 sekunder. Fint slut, va? Ja, bra. Det sneglar också upp mot mellantiden på andra varvet. Och det är Elvira bara 4 där som har tappat liksom, från tät till fjärde plats ut i första mellantiden. Mm. Det är bara några sekunder, men ändå. Mm. Jag gillar inte riktigt det du säger. Nej, det är Fialko och Chevalier att ta andra roll. Så att det är normalt så tänkt att hon borde ta med några sekunder i. Här har vi en som kommit över ledningen ganska klart. Denise Herman Wick gör en ny fin tävling och är ju faktiskt den som leder efter andra skyttet. Eftersom de andra som också hade chansen, alla har bommat 1 eller 2 skott där. Och Herman var 47 före, så att han har gjort en bra slutrunda. Ja, så är det ju. Men ändå, totalt sett 45. Bättre än Hanna Öberg är Denise Herman Wick. Hur långt räcker du där då? Pallen? Ja, det är troligt. Hon är 25 före Hanna totalt sett åkmässigt. Men det visar nog lite på svenska taktiken att hon hade bra kraft på slutet. Dorothea Wierer med 4 träff. Häftig karriär på Wierer. 10 säsonger i rad har hon tagit minst en pallplacering. Det lyckades inte ens du med. Nej. Eller?
Har du 10 på bra? Arvet. Nej, det var ju kolla det sen. Ja, jag har det i papperna. Jag tror inte det. Vi kollar. Ja, nu börjar jag ju tänka på det. Då kan inte jag titta på tävlingen. Titta på tävlingen. Okej. Okay. Jag vet att du bara kan göra en sak på gången. Anaïs Chevalier-Boucher, tiden mot Herman är snart ute. Vad skilde de efter skyttet? Det skilde då 13 sekunder. Det har vuxit under slutvarvet. Inte jättemycket, men det har vuxit. Samtidigt som Linn Persson är inne för skytte också. Linn för första gången. Bra start på Persson och Chevalier-Boucher går i mål. 18, när vad blir det? Det blir till och med 20. Och Linn Persson skjuter full. Och 21 sekunder efter i mål går Chevalier-Boucher in. Ja, men det växer. Hanna Öberg slutvarv här växer. Linn Persson ut i ledning. Titta! Linn Persson ut i ledning till och med. Oj, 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 oj. Linn Persson gillar ju också den här orten. Det var här hon tog sin första pallplacering. Och sen dröjde det ända fram till för 2 veckor sedan innan den andra kom. Hösten 2020 var hon ju på pallen i massstarten här. Nämnde Anna Magnusson också? Nej. Sköt 0 ut som 7a. Oj, oj, oj. 1a Sverige, 2a Sverige, 7a Sverige efter första skjutet. Persson, Elvira Öberg och Anna Magnusson, 7a. Hauser inne och skjuter stående nu också. Ja, det kommer Elvira när som helst. Och bom på sista skottet på Hauser. Och Elvira startade ju... En och en halv. Ja, just det. Någon på lien där. In placeringen före Hanna Öberg. Och Tandrevold mot mål. Och snart kommer vi då ha Elvira Öberg till stående skjutet. Och jättelägen i den här tävlingen. Alltså både för Linn Persson och Elvira Öberg. Efter fullt skytte. Och även Anna Magnusson. Och Elvira Öberg kommer in ut i skyttet. Då är hon 6 sekunder efter Fjallkova. Men då vet vi att Fjallkova har bommat. Och alla de som är före henne där har bommat. Stora skrällen där Kolona Klementsic. Men hon bommade sen 2, ja. Så hon är inte heller med i det. Tandervold tappar ganska mycket på slutrundan. Ja, men det, då har de gjort analysen rätt här. De svenska ledarna att det går att göra mycket. Och nu, Elvira Öberg i stående skytte. Viktigt. Bra start. Ja. Och sätter fjärde. Nej! Nej, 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 nej! Vad nära det var! Det där hade varit för seger idag, tror jag. För ni ser på klockan, hon hade haft en ledning ut med 10 sekunder till Herman. Vad blir det nu då? Nu kommer hon vara en... 10, 12, 15 efter. Men tänk att Hanna faktiskt var snabbare än Herman på slutrundan. Ja, inte så många sekunder väl, Björn. Nej, knappt 3. Men Elvira då? Det kanske är för mycket. Det är nog lite för mycket, men det kan vara för pallen idag. Det kan det vara. Titta på klockan nu. Det rullar på. Hon kommer gå ut som 4-5 här. Precis efter ett andra val. Vi vet att andra val tappade mycket på slutet. Och nu är det bara att ösa järnet. Men vi har Linn Persson också. Startade 5,5 minuter efter Elvira. Sista skottet. Ja. Och det var ändå så att man såg att hon, det var svårt. Hon väntade, hon tog ut. Det var inte att hon bara släppte iväg den. Och Hauser bommade ju också sista skottet. Hade också ett riktigt bra läge. Hauser åker bort idag. Simon i mål. 34 efter. Tyder det på slutvarvet då? Hon var, ja, då går hon helt jämnt med Herman. Och titta här då. Eder bommar en. Hon hade tagit över ledningen. Ja, du. Det här är ju ändå bättre. Kommer Eder gå ut före Elvira Öberg? Det kanske är så ändå. Men hade Elvira satt det där sista skottet så tror jag hon hade vunnit idag. Vitoxi. Av de riktiga kanonerna är den som startar sist. Ni ser att hon kommer till sitt liggande skytte nu. Och det är Linn Persson som leder där före Elvira Öberg. Oj. Alina Stremos, moldaviskan, har öppnat näst snabbast av alla till första mellantiden.
Det där Trepolitozzi, det verkar som det där stödet när det liggande skyttet är borta nu. Hon hade ju bara drygt 50% förra året. Batovska Pialkova kommer att gå in på en andra plats här nu. Ska vi få en pallplats på henne till i karriären. Hon har 9 stycken tidigare. Här går hon in 18,2 efter... Hon tappar 6 sekunder då på henne på slutförandet. Mm. Han Öberg har bästa tid då på slutförandet. Ja, det har hon. Knapp 2 för Bendika och knapp 3 för Herman. Och snart ska vi då ha in Linn Persson. Först Anna Magnusson också. 34 Anna Magnusson. Davidova kommer väl här nu också. Knotten med nummer 31, ja. Vilken är det? Knotten skjuter ju faktiskt fullt och går ut där. Titta, knotten är före Elvira Öberg. Men det är så små marginaler där. Och Elvira har kommit till den första mellantiden nu på slutvarvet. Och är hon före Tandrevold där nu? Davidova har ju också chansen här. Hon håller på Davidova. Som var tvåa i Håkfilsen förra veckan när hon bommar. Då kommer hon vara efter. Kommer vara klart efter Herman. Kommer väl vara ungefär som Elvira Öberg. Ute på slutvarvet. Och nu Anna Magnusson. Ja. Nolla i liggande. Håller du ihop det här? Klarar du att skjuta en dubbel nolla idag, Anna? Sätt det första. Kolla på tiden. Kolla på tiden på Anna Magnusson som har 9-3. Kom igen nu, Anna! Ja, titta! Anna Magnusson kan gå ut i ledning! Som bäst varit 7 i karriären. Har du på länge ju! Tydlig ledning. Hon kommer att ta en tydlig ledning. Vilken tävling, Björn, utav Anna Magnusson. Hemmingsmarks stolthet. Wow! Titta, hon tar överledning med 11 sekunder. Hur mycket kraft finns den där benen på slutvarvet? Ja, nu är det en person här som helst. Har ju en jättechans också. Och titta, Vira här ska vi inte heller räkna bort. Titta, Vira med nolla som hon inte får. Hon får inte det. Hon bommar sista. Då kommer hon vara efter. Det gick fort den där serien. Kanske lite framför. Vi måste stå där. Linn ska komma in. Nej, hon har 30 år. Ja, 7. Ja, jag räknar fel. Jag provar sig för också. Anna Magnusson leder, Björn. Ja. Nu kommer Linn Persson och även Johanna Skottäng. Och Linn Persson, titta på klockan nu. Jättetid. Titta på klockan. Skjuter Linn Persson fullt här, då tar hon en stor ledning. Hon hade det här läget förra veckan. Då var det sida mot sida. Nu har hon det ensam med de 5 prickarna. Bra. Snabbt. Hon är aggressiv och man satt på 3 första. Linn Persson bommar fjärde. Sätter femte. Det är en straffrunda på Linn Persson. Hon kommer också vara med där i kampen. Ja, hon var före Virut. Jag tror att vi kommer att svensk på pallen idag. Frågan är hur många och frågan är vilka platser. Anna Magnusson är med i kampen. Elvira Öberg är med i kampen. Linn Persson är med i kampen. Vad har vi? Anna Magnusson, hon har alltså knappt 11 sekunder på Herman. Sen är det ju långt. Och Johanna Skottäng då för 2 bom tyvärr. 2 bom på Skottäng. Hauser kommer in här. Vi vet att Hanna Öberg var 45 efter i mål. Det är väl... Ja, hon klarar nog inte det. Eller? Ja, det är exakt, då. Exakt samma. Delad placering. 45,0 efter. Och tiondelen. Det är snart det rirar på väg mot mål också. Vilket slutvarv vi får här. Nu vill jag ju se både Anna Magnusson och Linn Persson. Linn Persson går alltså ut som tvåa. Linn Persson går ut som tvåa med en bom. Se. Hon är 9,4. Hon har åkt snabbare än Herman. Och det var ju en snabb serie också, Linn Persson. Vilken skidåkning. Och Anna Magnusson upp till 5,7. Hon har ledningen med fortfarande 10 sekunder. Fortfarande en ledning med 10 sekunder för Anna Magnusson. Oj, vad jag skulle unna henne en pallplats och ännu mer en seger. Ja, verkligen. Som hon har hållit på och kämpat. Anna Magnusson har haft ganska mycket bekymmer. Här kommer Elvira Öberg. Hinner hon framföre Batovska Pialkova och tar andra platsen i mål just nu. Det blir en sekund. Det är precis 18,2 efter är Batovska Pialkova. Hon hinner inte. Hon är 2 tiondelar efter. 2 tiondelar efter är Elvira Öberg. Det är en bra tävling av Elvira Öberg, men det finns de som har gjort det ännu bättre idag. Hon får stryka både Anna Magnusson och Linn Persson idag.
Så är det. Och frågan är om en eller två av dem kommer placera sig på pallen och vilka placeringar det blir. Oh, vad har vi med för helska hot bakom? Ja, vi Vitozzi då. Hur var det med henne? Ja, hon har inte skjutit stå än. Nej, men hon var ganska långt efter. Hon var 18, 19 sekunder efter. 9 efter Magnusson från första. Ja, det Eder kommer ju här som hade en bom. Ja, Eder kan ju peta ner Elvira Öberg här. Det är väl troligt att hon gör det faktiskt. Hon hinner väl inte fram till Herman? Ja, alltså det är... Det är inte mycket du. Nej, men jag tror... Lite krokig där. Ja, nej, det ska inte räcka ändå. Inte mot Herman, men hon kommer ta en andra plats på där. Marie Eder. Jättefin tävling på finländskan, tidigare Laukanen. Det är inte många nollskyttar. En bom på de allra flesta av dem som är här i toppen. Och kanonlopp utav Marie Eder. Det är inte många sekunder. Nej, 6 efter till slut. Och Magnusson har inte kommit i mellantiden med 6,5. Däremot har Lin Persson kommit i mellantiden med 5,7 nu. Här kommer Anna Magnusson. Här kommer Anna Magnusson till mellantiden vid 6,5. 1 kilometer kvar att åka. Och Lin var trea där nere. Och Magnusson kommer här och tittar på tiden och har utökat mot Elise Herman. 4 sekunder till har det blivit. Anna Magnusson går för seger. Hon går för seger. Ja, hon gör det. Det är bara lätt att åka ut in där. Ursäkta om vi skriker, men det här är ju roligt. Ja, det är det som händer. Vilken dag det kan bli för Anna Magnusson. Och för det svenska laget. Och vad glada jag tror alla kommer vara. Och Stina Nilsson startar. Nej, hon har inte startat än. Hon går ut om 2 minuter. Här kommer knotten. Kommer inte räcka fram till Elvira Öberg. Anna Magnusson, aldrig bättre än 7:a i karriären. Hon var ju det på OS-sprinten i år, så hade en 7:e platsen tidigare också. Aldrig varit med på blomstersamman i individuell. Vitozzi 4. Ja, då. Vitozzi sitter där 5. Men går det tillräckligt fort? Ja, vi vill se klockan på det. Heller det än knotten. Även om knotten går in här och får en bra placering hon också. Men Vitozzi ut från skyttet. Vitozzi ut från skyttet. Ge mig en tid nu. Ja, hälsa med tag. Ja, kan vänta ett tag. Hon är 17 sekunder efter Magnusson. Och 8 sekunder efter Lin Persson. Och här kommer Anna Magnusson. På de små, lätta benen. Korta. Här är Anna Magnusson från Piteå. Hon håller in på upploppet. Och titta vilket slutvarv hon har gjort. Hon har varit snabbare än självaste Denise Herman. Anna Magnusson skjuter fullt i den här sprinten. Och allt talar för att det här blir hennes första pallplacering. Vilka mycket väl blir första segern. Wow! Snyggt. Snabbaste slutrum av alla. Anna Magnusson! Som jag undrar henne den här dagen. Så länge hon var på. Hon var ju den som slog igenom faktiskt före Anna Öberg. Och sen har hon sett Anna komma och liksom segla förbi henne. Och Elvira och komma och segla förbi henne. Och så får hon den här fullträffen idag. Någon tredje åktid, snabbskytte. Det är ju klart bästa hon har gjort. Vilken prestation. Okej, då väntar vi på Lin Persson också. Vi hade dubbelt Sverige på pallen här i... Det var väl jaktstarten förra året. Där Elvira vann och Hanna Öberg var trea. Och Lin Persson. Lin Persson, Denise Herman, det är så jämnt. Det är så jämnt att få emellan vid sista mellantiden. Det kommer vara en sekundstrid de två emellan och sen så har vi ju då Eder. Ja, det är 6 sekunder mellan Herman och Eder. Känns som att Lin Persson ska ha goda chanser att gå in på andra eller tredje plats när hon kommer här om en stund. Här kommer först Dorotea Wierer. Om inte klarar Magnusson, inte Öberg, men klarar Hanna Öberg. Ja, då måste Lin Persson dyka upp här. Lin Persson startade ju minuten efter. Här är hon upp till backen. Och nu jämförs hon mot först och främst Anna Magnusson. Den tiden är ute nu. Anna Magnusson ser ut att gå mot seger här idag. Klarar hon Herman Wick. Titta ner, bra kraft i benen på Lin Persson.
ska hon ta en pallplats idag igen? Det finns goda chanser för er. Det finns jättegoda chanser. Det är Magnusson etta, Persson tvåa. Vilken svensk dag i Annecy Le Grand Bonhomme. Det är fantastiskt. Helt otroligt. Vilken tävling av de svenska tjejerna. Och vi satt här och pratade om att vi har ju flera chanser att vinna. Hanna över kan vinna, Elvira över kan vinna. Och kanske någon av de andra saker. Ja, vi tar in Persson och kanske någon annan kan vara på pallen. Ja, nu blir det så. Ja, men vilken tävling. Och den är inte över, det ska vi säga. Den är inte över. Det finns några vassa skidskyttar längre bak. Det finns en risk att vi har jinxat det här, som man brukar säga, men jag tror inte det. Jag tror att vi kommer ha en svensk som etta. Och mycket troligt även som tvåa i form av Linn Persson. Ja, men det är... Vad hade Vitozzi ut? Vitozzi var 8 sekunder efter Linn Persson ut på slutvarvet. Ja, så det är klart, det kan man inte helt säga, men det känns ändå svårt att de ska ta det. För Linn Persson har också gjort en väldigt fin slutrunda. Det är topptiden. Så att, och tar vi som vi sa innan start andra halvan, så är det egentligen bara Stina Nilsson som har en åkmässig kapacitet i sina bästa stunder att blanda sig i det här. Så det enda hotet mot en svensk dubbelseger är en svensk. Och vi kan vara på väg mot ytterligare en svensk vinnare i världskuppen. Första pallplatsen, det är jag helt övertygad om att det här kommer bli för Anna Magnusson. Men väldigt mycket talar också för att det till och med kommer att bli en seger. Och det är inte så många som har dem. Det är Magdalena Forsberg, det är Anna-Karin Sidek, det är systrarna Öberg och det är Helena Ekholm. Här är Chloe Chevalier. Ja, vilken tävling. Vilken dag. Chloe Chevalier skjuter fullt. Då jublas det upp den franska publiken. Men ni ser att hon har ingen chans mot svenskorna. Ja, det är helt otroligt. Vi snegar lite då, vi ska tänka. Där har vi ju... Var det Skottäng? Ja, det måste det vara. Skottäng på väg in i straffrundan såg det ut som. Vi pratar mycket om att när det är som djur... Vitozzi. Ja, Vitozzi. Vitozzi 26,6 efter nu. Nej, hon är ju... Hon ska inte kunna hota Linn Persson heller. Hon är 14 efter Persson. Ja, så är det löst. Nej, men det här lösa förut. Anna Magnusson är en av de minsta åkarna på toren. Framförallt i centimeter. Alltså hon är ju väldigt kort. Är det en fördel när det är sånt här före? Man kan trippa lite mer uppe på. Ja, jo, men generellt sett är det så. Vi vet ju också att andra problem är så här benhinnor. Och det är framförallt när det är glatt eller isigt. Att det här behöver man inte spänna sig när man åker. Utan det sitter liksom fast i snön. Så det tror jag hon gillar. Nej, titta på den här skylten och bara njuter lite. Ja. Det är två blågula flaggor i topp. Ja, det är lite överraskande. För om man ser att, jag menar, Lira bommar ju bara en. Ja. Att man så är ändå klart efter Linn Persson. Ja. Och det ser vi även, alltså när jag tittar på totala åktiderna så är både Linn Persson och Magnusson snabbare än Elvira Öberg idag. Stefan Nilsson har nu startat också, det ska vi säga. Jag ser en svensk, är det Stina? Ja, det är Johanna. Vad hade vi hände då, utifrån? Hon har väl bommat någonting. Där, hon har bommat 3 totalt ut som 52. Så att nej. Men Skottäng kanske kommer få tufft att ta en plats i världsbolaget efter jul. Ja, det är troligt att det är någon som får... Vi har ju Mona Blomqvist, Pilla Johansson, Sara Andersson som kör i Bukuppen. De också tävlar den här helgen, så det är viktiga tävlingar även för de tjejerna, precis som Kristina Nilsson. Här kommer Lisa Vitozzi. Och tiden mot Anna Magnusson är ute för länge sen. Tiden mot Linn Persson är ute för länge sen. Och kommer... Ja, det klarar Elvira Öberg, det gör hon. Men oj, så häftigt. Ja, verkligen. Stina Nilsson startade upp till första mellantiden 26:e tid dit upp. 7 sekunder efter Herman som var snabbast då. Den här Stremos då? Vart tar vi henne efter första skyttet? Hon öppnade ju väldigt snabbt. Moldaviskan. Man kan ju inte ha skyttet för.
bommar. Två bom. Ja, hon är inte dot. Men det tar tid för oss att hitta då. Då är det ofta positivt för svenska. Då får vi scrolla långt ner i listan. Nej, ja, men vi har ju ingen med något högt nummer som har skjutit. Ja, vad har vi där? Chamonå. Det är bara 19 efter ligan. Men det är ju ändå... Jag gillar också att se skyttetiden här, Anna Magnusson. Hon skjuter på 22 sekunder. Här kommer Stina Nilsson. In till sitt liggande skytte. Och följa längs med banan lite också. Och står där 9,3 sekunder efter Lin Persson. Har gjort ett helt okej första varv här, Stina. 16:e tid på varvet. Och du har nämnt det, Björn, inte minst när vi pratade här före loppet. Hennes procent är ju ganska bra nu. Ja, hon är över 80% nu. Så att det har varit ett tydligt steg framåt i skjutet. Och viktig tävling där för Stina. För att få köra jaktstart imorgon. För att kanske kunna få köra massstart på söndag. Och för att behålla sin plats i världsuppdraget. Nej, bara knappt. Det var en kant in och en kant ut. Lite som det var för Hanna Öberg i första skjutet. Ja, blir det en straffrunda på Stina. Svenska dubbelsegrar, det är inte vanligt. Inte skitskytte i alla fall. Jag kan väl säga redan nu att även om hon skjuter fullt och åker bra så kommer det inte att räcka. Nej, inte mot Lin Persson heller ju. Nej. Ja, det är fascinerande, Ola. Jag sitter där och är lite häpen. Ja, det är som... Ja. Det är inte så att vi hade det här på känn. Anna Magnusson har visserligen börjat den här säsongen helt okej. Flera fina lopp, var ju topp 10 förra veckan. Men att hon hade en seger i sig. Nej. Och en seger som kommer efter att hon... skjuter fullt i en sprint och efter att hon åker snabbare än nästan alla på slutvarvet. Ja, men även totalt. Alltså, det är ju Anna Magnusson har det här total åktid. Hon är 4 i total åktid. Ja, det är otroligt. Ja. Det är Herman som är snabbast, Eder näst snabbast. Och sen är det faktiskt Persson och Magnusson som är 3-4 där. Elvira Öberg har 6:e åktid idag. Hanna Öberg 12:e åktid. Mm. Ja, det är ju så roligt. Och det är ändå kul att säga att det kan svänga så fort egentligen, från en vecka till en annan. Du ska få chansen här att lägga ut texten om ditt första möte med Anna Magnusson och Hanna Öberg. För det vet jag var uppe på Valsberget i Piteå för några år sedan. Vi ska ta in Chevalier här först, som gör ett bra lopp ju. Når inte fram till... Når hon fram till Hanna Öberg. Hanna Öberg är 1 minut efter. Ja, det gör hon. På 17:e plats. Hanna Öberg då ner till 19:e just nu. Ja, men nu kan du berätta. Kan ni tänka på när ni sitter där med julgröten. Då är Anna Magnusson och Lin Persson och de andra ute och kör stenhårda intervaller på sitt stadion i Östersund. Ja, man tränar gärna ett pass på förmiddagen sen. Sen kan man ta det lugnt på eftermiddagen och kanske ha vilodag på juldagen. Nej, jag tror det skulle vara vilodagar de två dagar kommer hem. Ja. Åh, tisdag. Sofie Chavot, från de syskan. Hon har ju något bra på gång här, men det är bara liggande skyttet. Titta. Det är bra. Titta. Men jag är ändå inte orolig jämfört med varken Lin Persson eller Anna Magnusson. Nej, hon har varit 19 som bäst tidigare. Lou Chamonix. Det här är bra. Det här då, 9
träff. Sätter hon alla 10? Det gör hon. Titta här. Här har vi kanske det lilla hotet då mot fallen idag. Hur långt efter kommer hon vara? Vi måste se här. Lushan Monod går ut. Ja, riktigt bra här. Ja, inte många sekunder efter Lin Persson. Hon kommer inte kunna nå Anna Magnusson. Hon är 20 efter Lin Persson. Ett litet hot. Eller 20 efter Magnusson. Litet hot om pallen, är det. Vi har i mixzon just nu en, tror jag, lite nervös och kanske chockad och förhoppningsvis glad Anna Magnusson. Hur mår ni där nere, Lotta? Ja, vi måste ju fråga Anna det. Hur mår du just nu? För det här är ju något i hästväg. Ja, men jag är ganska chockad och lite rörd. Jag trodde verkligen inte det här. Så det kändes som att jag haft en bra start. Och förra veckan kändes det som att topp 6 är inom liksom rätt koll och jag kan vara på pallen. Men att det skulle bli så här bra redan den här sprinten, det tror jag inte verkligen. Vi har ju sett dig i många år. Du kom in som ung och gjorde väldigt bra resultat. Sen gick du på en smäll och har fått kämpa mycket. Den här resan du har gjort, Anna. Ja, nej men... det var ju... Jag hade ju så enormt bra självförtroende där när jag kom in i laget. Och det gick så himla bra hela tiden. Men sen kom det på en smäll där. Och det var väl kanske jobbigast för självförtroendet. Att jag började tvivla. Och det är något jag verkligen har fått jobba med. Och sen har ju hela laget blivit så jäkla bra. Så jag har haft det tufft att ens få tävla i världskuppen och sådär. Men ja, det känns ju väldigt, väldigt bra att det går så här bra nu. Det plötsligt händer det liksom. Det känns... Jag trodde inte att jag skulle få vara med om det här, men... Kan du ta oss igenom det här loppet då? Hur var det här loppet? Nej, men vi har haft superduper bra skidor och jag värmde upp på mina träningsskidor som inte vallade för ett tag sedan, så det gick väldigt tungt. Så jag var ju beredd på att det kommer bli riktigt tufft idag. Och sen tyckte jag att jag bara försökte gå ut ganska kontrollerat, så jag fick ju väldigt bra tider från start. Så jag blev lite så här, bara, vad händer? Men sen, och sen försökte jag bara... Verkligen bara fokusera på skyttet, och jag är jättenöjd att jag satte alla i stå. För jag hann bli lite så nervös och kände att jag visste att jag hade åkningen idag och liksom, när jag fick de tiderna jag hade. Så jag försökte verkligen bara fokusera skott för skott, så jag är otroligt stolt över det. Berätta om sista varvet då. Ja, men jag hann ju faktiskt se att jag ledde här, så då blev det så här, men gud vad jobbigt det här kommer bli. Men sen var Johannes helt galen i backen, och jag försökte ändå bara, alltså, ha lite krafter kvar på just den där sista treansväxelpartiet upp till innan vändningen. För där kan man verkligen tappa, så nej, men det var verkligen, jag ville spy typ nästan från start sista varvet, jag mådde inte bra, men... Nej, det var tufft, men jätte. Det var ju superbra ändå. Vad betyder det här för dig? Det betyder supermycket. Alltså, det är verkligen ett bevis på att jag kan åka fort, jag kan skjuta bra och jag är med i matchen. Stort gratis. Ja, med i matchen är väl ett understatement. Ni såg Stina Nilsson komma in och skjuta. Vi ser Chabot här komma upp mot mellantiden på slutvarvet. Stina Nilsson sköt en bom. Ja, hon har bra tid här. Det är riktigt bra. Nej. Ja, det här är ju på mittvarvet. Ja. Ja, henne får vi ju ha koll på här resten av tävlingen. Ja, med i matchen, säger Anna Magnusson. Hon är bäst i världen idag. Ja, det är klart. Alltså, man såg ju, det betyder ju oerhört mycket. Men hon nästan bara började tokgrina och sen blev samlad, att vi pratade ändå i tv. Det var härligt att se. Men det är klart. Ja, det är ju skitstort. Ja, för hon var ju bra tidigt. Hon var inne på det själv. Hon var ju i den här generationen med Lin Persson, Anna Öberg och gänget. Så var ju hon den första som liksom slog igenom och tog sig fram.
Men sen gick det ju lite trögt. Det har varit lite skadebekymmer. Hon har, som hon säger, hon har inte ens varit säker på en plats i laget. Fått köra i bukup delvis förra säsongen. Och så nu, bäst i världen. Ja. För det är man ju, när man vinner en världscuptävling. Ja, ja. Och där har de bra med. Ja, och nu... Det blir så. Hon kommer att vinna det här. Och det är ju, det är stort. Alltså de som tittar, det kan ju vara, ja, sen blir det en fotbollsfinal och sen blir det något annat. Men för Anna Magnusson, det här är ju för hela livet. Det är jättestort. Hon pratar ju om det också. Jag vet ju att Anna Magnusson har ju... Hon är ju tillsammans med Peppe Femling. Peppe Femling är ju 3 år äldre och de börjar ju vara rutinerade båda två. Då kommer ju såklart de där frågorna, hur länge kommer ni hålla på? Jag vet att ändå liksom Anna har gått lite så här grubblande tankar. Hur länge ska jag hålla på med det här? Om det är den här nivån som gäller. Ja, för hon är också driven och sådär. Och smart och kan väl plugga och bli läkare om hon vill. Det är vad som helst. Så det finns ju andra alternativ. Men... Det här är ju en multitalang. Hon kan spela piano. Hon kan måla tavlor. Hon kan åka skidskytte. Ja. Men det är klart det är glädjande. Och sen att känna att det som glider ur. Att ha stora möjligheter. Sen att det blir andra som kommer upp. Och så börjar man tvivla. Och sen får hon liksom... Wow, får hon till det här loppet. Det är jätteriktigt. Jean Monod med dubbelnollan på väg mot mål nu. Ni ser att tiden mot båda de två första svenskorna, Lin Persson ska vi inte glömma. Hon gör sitt livs bästa lopp här och går mot en andra plats. Och Jean Monod kan klara av den Lira Öberg. Lira är sjua just nu. Samtidigt som Chavo är inne och skjuter också. Jean Monod in på en 8:e plats. Där, nej, passerar han efter Elvira Öberg. Och den här då, Sofie Chabo. Titta på klockan. Ja, det är det fort. Titta, hon sätter alla 10. Ja, det här är ett hot. Det här är ett hot. Men det gick på 31,6. Det var inte en snabb serie. Hur långt efter Anna Magnusson kommer att vara, Sofie Chabo? Vad går hon nu? Ungefär som Lin Persson, va? Hon är 12,3 efter Magnusson. Oj, bara 3 sekunder efter Persson. Ja, vi ska inte slå fast att det blir dubbelseger för Sverige idag. För här finns ett hot. Och svårt att se att hon ska ta 12,3 sekunder på Anna Magnusson. Om hon inte sätter motor på ryggen. Ja, hon har varit 19 som bäst i världsgruppen. Ja, hon har ju knappt tävlat i världsgruppen den här tjejen. Hon är ju den som har lyfts upp ny nu lite i... Efter Bestånd och Bressas. Ja, vi parkerar oss där på nästa mellantid och ser tendensen. Hon har bara kört 5 världscupstarter, Björn, så det är inte så konstigt att hon inte varit bättre än 19. I hela karriären, det är sant. Hon är ändå 23, fyller 24 år. Ja, men... Late bloomer i så fall. Det är ju som Jean Monod. Jean Monod körde i bukup hela förra vintern och vann ju den totalt. Och Chabot är också. Och har man haft ett lag med Simon och Chevalier Boucher och Bestånd och Bressas, det är ganska trångt där om det. Och Anna Magnusson får ge internationella intervjuer, bara det är nog en liten... Ny upplevelse. Ja, du. Ser ju ut att ha fortsatt hyfsat bra klöt här. Här är upp till 5,7, alltså. Det får vi se, en väldigt tidigt infångad. Vad var hon efter? Hon var alltså 12,3 efter Magnusson vid ut från skyttet. Tycker kroppen går långsamt. Men mot Magnusson är den ute nu. Ja, det kommer vara jämnt mot Lin Persson. Har de också tagit in på Magnusson? Det har de väl lite grann, va? Ja, det har de. Hon är före Lin. Före både Herman Wick och Lin Persson. Kan hon göra 10 sekunder på Magnusson på den här delen som är kvar? Nej, jag skulle säga det är omöjligt. Här har vi också Ragnhild Fremstenevik som har bommat första. Hon hade också något bra på gång här idag. Norskan. För det är Anna Magnusson som har bästa slutrad. Vad säger du om den hårkreationen med tomten? Det var originellt. Det är ingenting som du och jag kan fixa. Nej, det finns inte så mycket tops. Jag kan sätta en tomte-propp.
Det är lättare. Oh, spännande nu det blev med Chabot här. Det är så ovanligt att vi har någon med riktigt högt startnummer som kan slå sig in. Jag hoppas inte vi har lovat för mycket nu. Men så länge så är det den här resultatlistan som gäller. Med svensk på första plats, Anna Magnusson. Svensk på andra plats, Linn Persson. Och svensk på sjunde plats just nu, Elvira Öberg. Jag borde ta in henne till nästa mellantid. Det är bara 700 meter dit. Mm, det är 6,5, ja. Drygt 2 minuters åkning till. Får det komma nu? Ja. Det finns inte så mycket annat för produktionen att fokusera på här nu. Så vi vill ha upp dit Chavot också. Då får vi. Oj, oj, vad snabbt hon kommer in i bild. Men hon är ju ganska... Där nere, längst ner i bild. Ja, de har ganska mycket tid på sig också. Ja. Det är alltså inte hon som är närmast här, utan tjejen som kommer där nere i bild. Hon kan ha tagit lite till. Det var 10,4 vid förra mellantiden. Ja, före både Herman och Linn Persson. Där är tiden ute mot Anna Magnusson. Anna Magnusson är safe. Men Linn Persson är inte safe. Linn Persson som är tvåa vid den här tiden. Linn hade passerat Herman hit. Men nu är hon inte längre tvåa. För Chabot är före. 10,7. 2,1 sekunder. Då har Magnusson och Chabot gått helt jämnt mellan de där två mellantiderna. Och Linn Persson har tappat 1 sekund på de två. Ja, därifrån och i mål så gick Anna Magnusson och Linn Persson identiskt. Men Sophie Chabot här, när det inte blivit några franska succéer på de stora brannorna, så kan vi få en helt ny tjej som tyder upp på fallen. Sean Monod är ofta i mål, känner vi och tjejer nya. Det går väl den hela vägen nu? Ja, både Anna Magnusson och Linn Persson gick idag. Driver sekunden snabbare än Herman därifrån och in. Förhållandena är fortfarande samma mjuka lösa. Det ska inte vara någon större skillnad. Det har vi sett under loppet. Det är inte tydligt att några har tjänat på sina startnummer idag. Det är skrälldagen idag. Ja, verkligen, verkligen, verkligen. Chabot har aldrig varit på pallen. Magnusson har aldrig varit på pallen. Och hon får göra det här helt själv. Alltså det... Ja, hon får ingen hjälp. Nej, inget slipstream bakom man. Vi ser hur hon gör sista backen. Hon har på sig nu för att försöka slå Anna Magnusson. Det kommer hon inte att klara. Det kommer att få en svensk seger här idag genom Anna Magnusson. Men frågan är om Linn Persson kommer att bli tvåa eller trea. Jag tyckte Linn hade bättre tryck där. Chavots tid mot Magnusson ute där. Grattis Anna Magnusson, du vinner idag. Hon har inte finishat. Hon kommer inte klara den heller. Vi får en svensk dubbelseger här idag. Klarar hon tredje platsen? Hon gör inte det. Hon är lite stum på slutet. Hon gör sitt livslopp. Hon går väl in på en fjärde plats, men hon klarar inte av de tre som är före henne. Men ändå, stor applåd till Sophie Chabot. Och allra största applåd till den där tjejen från Sverige, Anna Magnusson. Vad spännande det blir hela dagen. Sophie Chabot, femte åktid. Ja. Och Linn Persson blir alltså tvåa, Björn. Karriärens bästa tävling. Ja, det är riktigt starkt alltså, med att bli med en bom och ändå lyckas. Det är Anders Duvet bara skakar på huvudet där. Och fransmännen är ju jättenöjda ändå. De hyllar henne här. Ja, det är så häftigt och det är så kul att man, trots att det är en... Ja, fjärdeplatsen är på ett sätt det värsta man kan ta. Men de är ju superglada på det. Ja. Ja, häftigt. Ska vi lyssna till Linn Persson? Ja, vi gör det. Hon har hunnit passera hos Lotta också. Linn Persson som blir tvåa idag framför ögonen på bland andra Martin Ernfolkar. När vi tittar liksom på den här listan, Linn, Anna Magnusson och Linn Persson, vad tänker du när du ser det här?
Ja, men det är ju fantastiskt, så himla roligt det är. Ja, men verkligen, när jag gick ut, eller egentligen inte min sista skyttes, eller andra skyttes, så såg jag att Anna låg i tät och tänkte, men shit, det här, idag går det bra här nu. Och så visste jag att jag hade åkt bra, ja, men startade en och halv minut efter henne, så har mött henne på ungefär samma ställe, och så där, ja, men jag ligger bra med det här, det går bra det här. Så det är superkul verkligen, vilken fantastisk dag vi har. Berätta om sista skyttet då. Jag är Brinetta, tredje skottet tror jag. Har ingen direkt känsla för det var, ja, jag vet inte egentligen, det var en bom. Det kan vara sämre skott, det kan ha varit. Det var inte så att jag kände att jag slängde ut, utan jag gjorde generellt en bra insats känner jag. Och ja, vi fick med ett riskott idag ändå. Vi brukar ha 100% som gäller annars i sprintar för, mot Jean-Marc som jag tävlar mot där. Men jag fick väl en idag ändå då. Ja, men då berätta om sista varvet då. Får du för pacing där ute? Ja, vi får höra att jag går ut som tre och ligger 2 sekunder från andra platsen. Och ja, det springs av Johannes kan man väl säga. Men jag känner mig stark och tycker att jag har kraft kvar. Och får höra att jag ser till att ha kraft hela vägen verkligen. Och ja, men jag tycker jag har det, och sen har vi verkligen fantastiska skidor idag. Det är sånt jobb de gör i lastbilen och... ja, men jag hoppas att de verkligen känner sig delaktiga här, för det är fantastiskt arbete de gör. Och vi hade verkligen, verkligen bra grejer idag. Och du, Annecy? Ja, jag verkligen gillar det här. Det är tydligt det. Vad säger du då om Anna? Vi har ju följt hennes resa, det har varit en liten kamp för henne och nu får hon en pallplats idag. Jo, hon till och med seger. Förmodligen seger, precis, det blir ju seger. Det är fantastiskt roligt alltså. Det är så himla roligt. Jag är så jätteglad för hennes skull. Det är väl fantastiskt. Ja, vi har fått krav oss en del i den, så jag vet inte. Vi får fira med tårta något ikväll. Tack. Vi jagar den imorgon sen. Ja, visst är de värda tårta. Linn Persson, Anna Magnusson och resten av laget också. Valla i gänget. Ja. Fantastiskt, vi får döpa om Johannes Lukas till Johannes Lyckas. Och Anna Magnusson. Ibland blir man extra glad. Och idag är det en sån här dag. Det är alltså en lång och fin karriär. Och så får en sån här prick. Ja, men jag tror det är så. Alla som har följt skidskyttet, och då har de koll på Anna Magnusson. Att det är så här, ja visst, hon är bra med stafetterna. Bra ibland, så här, ja, men det vill sig inte riktigt. Så man håller på länge, då blir det ju sådär. Det är en person som jag tror alla unnar en sån här framgång. Och den här listan... kan vi sluta sändningen här? Det ser så fint ut. Dubbelt Sverige i toppen. Det var lite skrällare i övrigt också. Sean Monod, ni ser Milena Todorova där. Bulgariskan är 12 idag. Jättefint tävling av henne. Samtidigt som några av dem där i toppen av världskuppen. Simon blev väl... bara, ska vi säga då, 15 idag. Hanna Öberg 22. Det är några av de riktiga toppnamnen som tappar lite grann. Tvinna in en sån där 52. Vad kallar du honom? Johannes Lyckas. Ja. Johannes Lyckas med allt just nu i det svenska laget. Ja, Johannes Lyckas, vad känner du en sån här då? Oh. Ja, jag skakar verkligen hela vägen. Ja, det är otroligt. Riktigt häftigt bak idag. Ja, de två gör en fantastisk lopp, egentligen perfekt lopp, och Anna vinner en världscup. Vi har en fantastisk bra lag, och verkligen alla som har jobbat för det där så hårt ska känna idag att ja, vi har verkligen tagit ett stort steg, och det känns riktigt skönt. Jag pratar med Anna och jag pratar med de andra. Jag har ju följt skidskyttet ett tag och sett Anna Magnusson komma upp som en väldigt lovande aktiv. Gick på en smäll och har kämpat sig tillbaka. Hur skulle du beskriva det jobb hon har gjort för att ta sig tillbaka hit? Ja, väldigt hårt jobb. Alltså, hon har verkligen gjort allt vad hon kan. Och, problem med fötter och problem med benhinnor och handskador och tillbaka. Och funderat nästan att sluta och kämpa igenom och... ja, jag tror vi har jobbat stenhårt och hon har verkligen gjort allt vad hon kan och hon förtjänar det riktigt. Vad känner du som tränare sån här då? Jag ser ju att du är väldigt berörd. Ja, jag tror jag är normalt väldigt cool och avslappnad, men det där är nästan för mycket nu. Det, alltså, jag vet inte vad jag ska säga, riktigt häftigt.
Ja, vad säger man, Björn? Ser Johannes Lukas på det där sättet? Mm. Det säger de också rätt mycket. Ja, ja, men visst är det så. Att det... Jag tror alla känner så att det blir som en sån glädje. För systrarna Öler har ju lyckats, och de som redan har lyckats, då har man som gjort det. Men alla jobbar ju som lika hårt för det. Alla lägger ner hela sin själ och sitt liv på att bli så bra som möjligt på det här. Alltså det är en stor framgång för Anna, men det är för alla ledarna och alla runt omkring också. Det är stort. Jag klingar till på min telefon här alldeles nyss också från en av dem som funnits med på hela liksom din resa och sen hela den resan som varit med och gjort Sverige till en toppnation i skidskytte, vilket vi verkligen får säga att Sverige är nu. Ingmar Arvidsson, ja. Han sa att tårarna trillar här hemma. Och det är en ganska hård kille, Ingmar Arvidsson, den tidigare generalsekreteraren. Ja, men han har ändå ett känsloliv. Han blir rörd när det är stora saker. Vad tror du Volkan Pichle tänker du då? Ja, det är samma sak. Han är garanterat sitt andra början någonstans där i Bayern. Ja, men så är det. Alla som har... Ja, men jag tror att det är många som överhuvudtaget håller på med både skidskyttet men idrott eller elitidrottare som ledare eller aktiva. De förstår vad som ligger i det här. Och jag kan tänka mig att det är ett hem uppe i Piteå också med föräldrarna Thomas och Victoria Öberg. Thomas var ju den som startade skidskytteklubben i Piteå. De struntar nog fullständigt i att ingen av dem tror de var på pallen. Ja, ja, jag tror att de är... Ja, kanske till och med ändå gladare för Anna idag än vad de hade varit om Elvira hade vunnit idag. Och ni såg Lin Persson där också. Vi får inte glömma det. Lin Persson gör sitt livs tävling här. Så det är ju helt otroligt vilken härlig svensk dag det här blev i Le Grand Bonand utanför Annecy. Hon grämde sig över det där sista skottet till Vira och faktum är ju att hade hon satt det där sista skottet, då hade du haft trippelt Sverige då. Ja. Ja. Jag tror vi ska ner till mixton igen där, ja, undrar om det är Anna Magnusson som har kommit tillbaka. Kanske till och med i sällskap. Vi skickar ner till dig, Lotta. Ja, men det är ju så, Peppe Femling som är sambo med Anna Magnusson. Peppe, du måste berätta, hur var det att titta på det här loppet? Ja, det är det första loppet jag kollar på i den här säsongen när Anna kör. Så att, ja, jag var inte mindre nervös än vanligt, men jäkla vad kul. Och, ja, jag och någon vet väl, eller har sett Annas resa här och de senaste åren. Och det är inte bara en dans på rosor, och det är otroligt välförtjänt och ja, häftigt att se på. Hur är det att vara två så här som ja, delar med och motgångar? Ja, men det är ju bra, men vi brukar skoja och säga om det att vi har sällan liksom, det är ofta som en har gjort det bra och den andra har haft det lite tufft, men nu i år har det känts att båda haft en ganska bra start, så då är det faktiskt extra kul, men alltså det är, vi lever ett jäkligt speciellt liv, det gör vi, och ja, spenderar otroligt mycket tid med varandra och sporrar varandra och pejsar varandra liksom, även framförallt på skyttet kanske vi två. Så. Men berätta lite grann hur det var att se det här sista varvet. Jo, men alltså, man ser fram emot varje lopp så här, så det blir en spänning som byggs på mer och mer under hela tiden, och sen när man går ut på sista varvet, jag vet inte vad man... Alltså man bara hoppas av tummen och så ser man första mellantiden så åker det skitbra och så... Ja, jag vet inte. Jag låste in mig på rummet och kolla för mig själv i alla fall. Vad är du mest då imponerad över med tanke på... Vi har ju pratat om det, den resa Anna har gjort. Ja, få kämpa sig tillbaka. Nej, men tålamodet är en jättestor grej. Och försöka lösa problemet. Ja, de underliggande problemen. Och det har ju gjort otroligt bra början av säsongen på ett bra sätt. Och sen... Ja, sen vet jag inte. Sen märker jag själv att de kommer närmare och så är alltid så här skidskytte. Om man skjuter en träff mer så kan det leda till det här. Och så, ja, det har varit en bra start på säsongen och så blir det en sån här tävling nu. Det är galet. Tack för att du tog din tid. Och Anna, grattis. Peppe Femling är ju lite i samma läge. Skulle kunna, han visade åkmässigt ja. Igår. Alltså, men han är olympisk mästare. Han är olympisk mästare, det har du rätt i. Det har du rätt i. Här är Julia Simon som fortfarande leder den totala världscupen.
men som blev 15 du säger idag. Tittar vi lite på totalen så är det ju väldigt mycket svenskt uppe i toppen nu. Ja, nu är det din Persson som har klättrat upp till den femte platsen, bästa svenska. Elvira över 6, han har över 8 och Anna Magnus som klättrat 10 placeringar och nu 11. Oj. Ja, det var... Är det ingen risk att de inte får köra massstarten? Nej, och det här var ju en bra tävling utifrån den här totala kuppen. Som Simon inte gjorde ett topplopp idag så jämnar det verkligen ut sig. Det är helt öppet i damklassen.